12:30 ikväll så kommer ett ovanligt dramatiskt avsnitt av Småstadsliv som ni inte ska missa. Men nu först kommer vårt debattprogram Svart eller vitt, som ikväll har ensamhet som huvudämne. Ett problem som tycks växa dag för dag. Programledare är som vanligt Bella och Tabo. Svart eller vitt ikväll. Jag gick på café varje dag för att höra andra människors röster. Ensamhet, vår största folksjukdom. Kim Andersson som Mae West byter män oftare än trosor. Framför låten All of Me, föreställningen Ingen ängel här. Och för er som inte var med då kan vi säga att Mae West var Hollywoods första och största sexsymbol under 30- och 40-talet. Mm. Ja, Kim. Ingen ängel precis heter föreställningen. Ja, förlåt. Ingen. Börjar bra. Toka. Ja, Kim. Mae West var ju väldigt rapp i munnen, rappa repliker, så kallade one-liners. Mm. Kan man få några exempel? Ja, vad ska jag säga? Har du rakat dig, Tabu? Eller har du bara flyttat ner öronen? Ja, den var bra. Nej, jag menar, ja. Förlåt. Inga fler? Vad kan vara bättre än en kar? Två karar. Nej, alltså de är ju inte särskilt kuliga och provokativa. Tycker du det då? Ja, jag tycker de är. Det är väl att vi är så uttjatade på dem kanske. Fast det är ingen där i byxan? Ja, fast sånt säger inte jag i tv. Okay. Jag är väldigt uppfostrad. Kim, Mae West var alltså omåttligt populär bland män. Och kvinnor. Och kvinnor. Oh, ja. Det var hon. Hon spelade Mae West 24 timmar per dygn, apropå det här med ensamhet. Och valde bort man, kärleken och barn. Och ja, jag ser henne också oerhört tragisk. För att utan kärleken och relationer så kan man ju inte utvecklas. Hon var en myt som hon själv skapade. Och var fångad då? Ja, fångad. Ja. Så att, det sägs att hon åt ofta middag ensam. Och då hade hon spegeln bredvid tallriken så att hon kunde titta på sig själv som sällskap. Och se hur hon såg ut när hon åt. Hur den togs ut. Hon hade hela hennes våning var klädd med speglar så att hon kunde. Som släppa ensam. Ja. Kim, vi ska träffa dig lite senare i Svart eller vitt. Mm. Men vi ska som sagt prata om ensamhet. Ja. Många svenskar är och känner sig ofrivilligt ensamma. Och faktum är att Sverige består till 40% av enmanshushåll. Vilket innebär att 1,5 miljon människor lever i så kallade enboförhållanden, höll jag på att säga.
Och vi vet idag att gifta och sammanboende lever 6 år längre än de som lever ensamma. Och det finns faktiskt de som går så långt att de kallar ensamheten vår tids största folksjukdom. Jag anser ensamheten är grym. Jag tycker, jag har den här känslan att jag känner mig som ett löv på en sopbacke. Utkastad, förbrukad, och man finns inte med i gemenskapen längre. Men risken är ju det här med att det går så långt så det går till självmordstankar. Det har det ju gjort flera gånger. Och därför tycker jag det här ser man väl än en gång vad ensamheten är farlig. Det anser jag vara en av de farligaste sjukdomarna vi har i landet idag. Det är ensamheten. Det kan knäcka vem som helst. Det gick ju så långt en gång så att jag till och med hade skrivit en lapp och lagt på bordet vilka som skulle vara med på begravningen också. Men då tänkte jag, då ska jag ge livet en chans. Så ringde jag till en av mina syskon och efter en diskuterande så fick hon väl ner mig på normal nivå igen. Men här ser man väl än en gång hur farlig ensamheten är. Och jag tycker det talas alldeles för lite om ensamhet idag. Om man bor på en liten ort så här så tror man att man är den enda som är ensam. Men det visar sig att man är inte det, va? Men det är jag som kanske känner att de är misstänksamma för att jag inte stämmer in. Jag tänker på när jag fyllde år alldeles nyligen och inför den födelsedagen då, som var en jämn födelsedag. Så då undrar jag om jag skulle bjuda hem folk eller om jag ska göra en stor fest eller vad gör man? Och då känner jag att det är väldigt pretentiöst att ringa runt och bjuda till sin egen födelsedag. Så det är lättare om man är ett par där den andra halvan kan liksom sprida ut att det kommer att bli fest eller sådär. Så det var med oro och fasa som jag väntade på min födelsedag. Det är ju en del jular när jag har varit ensam. Och då har jag lärt mig att jag ska klä julgranen och dekorera och fira jul. För jag tycker om julen. Och det är inte så att jag tycker illa om julen och inte firar den alls. För det gör jag. Och då har jag lärt mig att då gör jag det här. Och så sätter jag på hunden den där röda sidenbandsrosetten som min son gör varje jul. Och så fotograferar jag henne. Så att jag liksom... Ja, gör det så att det existerar på något vis. Det var jul i år också. Ja, det var ett tag sedan. 10 år sedan och sen har jag levat ensam sedan dess. Hur känns det? Jag börjar trivas med det nu faktiskt, men det har varit jobbet emellanåt. På vilket sätt? Ja, det var ensam och glick på väggarna. Inte speciellt kul alltid. Vänta på att något ska hända, eller? Ja, men något händer inte när man hur mycket man försöker. Ibland så händer ingenting. På vilket sätt kan det vara jobbigt att vara ensam? Ja, det är tomheten bara. Frånvaron av stimulansen. Det kan väl vara faktiskt så att om man träffar en ny människa så säger man, har du varit gift? Nej, jag har inte varit gift. Då kan man liksom känna att den här måste vara hopplös. Eftersom man ingen annan har velat ha honom bara. Det kan jag känna. Eller tro. Även tänker. Så ibland har jag funderat på att jag ska säga att jag har varit gift 3 gånger. Men... nu kan jag ha någon tänkt, jag vet inte. Men... Det är mycket ytliga funderingar, men dock som svar på din fråga. Jag tror att man kan bli väldigt psykiskt sjuk av att vara ensam. Och jag tror också att man kan bli väldigt ensam av att vara psykiskt sjuk. Man blir ju väldigt lätt utslagen ur samhället. Innan jag blev patient i psykiatrin så hade jag ett mycket rikt socialt liv. Med många vänner och anhöriga. Och jag fick uppleva då när jag blev patient att mycket, mycket snabbt så hamnade jag liksom i ett annat fack av mänskligheten och blev väldigt ensam. Därför att praktiskt taget alla vände mig i ryggen. Jag kommer ihåg att jag brukade tvinga mig själv att gå ut på stan åtminstone en gång om dagen och sätta mig på ett café. Därför att då kunde jag åtminstone höra människor prata runt omkring mig.
Och detta gjorde jag för att inte bli alldeles galen. Att vara ensam när man inte har valt det, det är ju framförallt en stor känsla av övergivenhet. Och kanske också skamkänslor över att ingen vill vara tillsammans med en. Att man inte är efterfrågad. Och framförallt att man inte är behövd. Och det här är ju egentligen inga konstigheter, för att det är, så är det ju för alla människor. Det är ju våra grundläggande behov utöver mat och dryck och sådant. Att få finnas till, vara behövd, vara sedd. Det är det som är så viktigt. Ja, ensamhet. Ensamhet är inte bara tråkigt, det kan vara skadligt också. Jag vill hälsa professor Kristina Ortgomer välkommen. Kan det vara skadligt att vara ensam? Ja, det här som vi har forskat kring, nämligen som har att göra med brister på sociala kontaktnät. När man saknar vänner, när man saknar anhöriga, nära och kära. Det har vi sett att det faktiskt kan leda både till för tidig död och till hjärtinfarkt och även annan sjuklighet. Och det är nog så att man blir sårbar och liksom blir mera känslig för en massa olika farliga saker i tillvaron, i och med den här ensamheten och bristen på de sociala kontaktnäten. Vi tror att det är så det går till, så att säga. Du har ju forskat i det här. Drabbar det män och kvinnor i samma utsträckning, och rent statistiskt sett, hur pass mycket förkortas ens liv av att man inte har en livskamrat eller nära vänskapsrelationer? Ja, det är svårt att ange någon exakt siffra, men det finns en överdödlighet hos som ibland kan gå faktiskt till 50% hos de som har ett väldigt glest socialt kontaktnät och är ensamma. Men nu tror jag man ska tala om, men man kan känna sig ensam och ändå ha mycket sociala kontakter, va? Så att det är inte den här subjektiva känslan det handlar om, utan det är verkligen tillgången till närhet eller tillgången till stöd som är det viktiga. Och det tror jag är någonting som man till och med kan, vi i samhället och vi som jobbar inom vården eller inom vård, hälso- och sjukvård, faktiskt kan hjälpa till och tillgodose, eller åtminstone ta hänsyn till och se vad vi kan göra för att underlätta de här sociala kontakterna. Och jag tror att det är lika viktigt faktiskt som många rent medicinska aspekter på hälsa och sjukdom. Det är så viktigt att bara ha någon människa omkring sig. Det är den stora vikten. Mm. Inte att man lever i ett äktenskap eller man har folk omkring sig. Man klarar sig med det, så att säga. Precis, just det. Tack. Vi läste ju någonstans 6 år, men det är som sagt sådana siffror man kanske inte alls ska ta på så hårt allvar. Det varierar nog. Marianne Regnell, du jobbar som jourhavande kurator. Det kan man ringa anonymt om man behöver någon att prata med. Ja, det stämmer. Vad säger de som ringer till dig? Det är ju väldigt olika. De flesta kanske inte börjar att prata om att det är ensamhet det handlar om, utan man berättar om andra bekymmer i tillvaron. Och oftast är det ju så att de flesta samtalen handlar ju om ensamhet på det sätt som du beskriver. Att man saknar ett kontaktnät och att det är så att man inte då heller har möjligheter att prata om saker som dyker upp. Kanske väldigt normala saker i tillvaron, men som blir stora bekymmer. Eller väldigt svåra saker, man har ingen bollplank. Vad är det för saker som man behöver prata med en annan människa om? Vilka är de bekymmer? Allt från vardags saker till svåra problem. Det kan handla om arbetslöshet, om ekonomiska problem. Man kan till exempel, om man lever i ett äktenskap, vara väldigt ensam därför att relationen fungerar dåligt. Och man inte vet hur man ska hjälpa upp det, både för sig och sin make kanske. Vilka är det som ringer? Alla sorters människor. Alla sorters? Och alla åldrar. Kerstin Thorvall, ja. Du är författarinna. Du har erfarit ensamhet. Ja, jag har ju, dels tycker jag rätt mycket om att jag lever ensam nu i Stockholm och att jag är färdig med familjer och sådär. Att jag får vara egocentrisk hemma med mig själv. Det tycker jag rätt mycket om. Men jag bodde i Frankrike några år och som invandrare och i Sydfrankrike. Och då fick jag ju se att verkligen känna av hur man, jag var en väldigt underlig person i den här lilla stan. Jag såg inte ut som de andra damerna i 55-årsåldern och jag hade gympaskor och jeans och tröja och alla andra damer hade klackade boots och små dräkter. Och jag var
inte till att placera. Jag var inte gammal nog för att vara en gammal pensionär för att komma till Menton och dö som många gör. Jag var också, jag hade ingen man. Jag såg konstig ut. Jag var utländsk. Men hur upplevde du det? Ingen talade till mig. Men hur mådde du av det? Hur kändes det? Först så tänkte jag att det går väl över och sådär, men det gjorde det inte. Utan det var när jag hade köpt tidningen L'Humanité, om ni nu vet vad det är, men det är alltså franska kommunistpartiets tidning, som såldes vid marken vid saluhallen på lördagar. Och då säger den här fryntliga herren som säljer att vi har öppet hus på söndag, ska inte madame komma, då gick jag dit. Och det var en liten sån här Celil, som man säger, en liten lokalgrupp av kommunistiska partiet med många gamla människor. Och där fick jag vänner. Men annars hade jag inte fått någon vän överhuvudtaget att tala med i Menton om jag inte hade köpt L'Humanité, det kan jag säga. Att... Faktum är att det är väldigt många som kan relatera till det här med ensamhet. Och när vi tog upp ämnet på redaktionen så kunde nästan alla relatera till det här ämnet och hade på något sätt upplevt ensamhet. Mm. Jag berättade ju det för dig att när jag var i mellan 11 och 13 år så upplevde jag ensamhet väldigt starkt. Jag tror jag umgicks med någon i 3-4 gånger under den här tidsperioden. Och det gick så långt den här ensamhetskänslan att jag blev bjuden till en fest av en tjej som jag var intresserad utav. Men jag vågade inte gå. Utan jag trodde helt enkelt att folk var rädda, eller jag var rädd, för att söka kontakt. Jag var rädd när folk erbjöd mig umgänge. Så jag drog mig undan. Tänkte jag, när jag hörde Tavos berättelse så tänkte jag att fråga dig då, Bo, när du ändå här och är psykolog. Att skapar man sin egen ensamhet? Eller är det någonting som omgivningen tvingar på en? Är det liksom inom en eller... Jo, det kan säkert finnas inom, men det Tabo berättar är väl ändå rätt så normalt i den åldern i och för sig. Det som är svårt och som jag tror också ni menar är ju när det blir en ensamhet hos en äldre människa. När det blir partnerlöst och man inte kan veta hur man ska kunna gå vidare. Blir inte ensamheten en vana, en livsstil? Jo, den kan bli en livsstil som naturligtvis om den är självvald är god då. Men om den inte är det utan man hela tiden längtar efter en partner. Då kan det vara svårt och särskilt svårt då om man har försökt och misslyckats. Men det kan ju bli självgenererande också. För mig var den självgenererande. Ja. Jag drog mig undan. Folk ville umgås med mig, vilket jag förstod senare, men jag vågade inte lita på den känslan. Nej, det är väl bränt barn skyr elden i så fall som man skulle kunna likna det vid. Men kan man säga då att alla ensamma människor har dåligt självförtroende? Nej, det kan man inte säga. Ja, ni skakar på huvudet här. Ulla Enström. Ja. Du jobbar inom hemtjänsten. Ja, det gör jag. Och ensamheten... Det är ganska svårt. Det är lätt ord att definiera i och för sig, men det är väldigt svårt. Olika människor känner ensamheten och uttrycker den på olika sätt. Och det visar sig då i aggressivitet, ilska. Det finns apatiska människor som lägger av. Och det finns även ödmjukhet, så att de försvinner i sitt hem nästan själva, dessa människor som är ensamma. Du jobbar inom hemtjänsten. Ja. Hur ser den ensamhet som du råkar på, hur ser den ut? Den är så att man sköter det man ska. Man gör allt det som ska göras i ett hem med tvätt och det allt det här mat och så vidare. Och så vidare. Och sitter man en 10 minuter och pratar med en människa så blir de så glada så att de vet inte vad de ska göra. Och då känns det liksom att det är så... Någonstans så måste man känna efter själv var man befinner sig. Empati. Det måste finnas ett givande och tagande. Och man får inte kliva in långt. Och man måste dra sig ur för att inte själv må dåligt. Och där känner jag en brist. För att ibland skulle jag vilja bara strunta i tvätten, strunta i städningen och bara låta denna människa prata. Kan man ta emot all den här ensamheten? Eller känns det ibland som att den kan kväva en? Den kan, det känns nästan som att man förbränner sig på något vis. Och då har man då arbetskamrater som jag har, så har man möjlighet att säga att nu orkar inte jag med den personen för den blir för nära mig. Kan du ta över ett tag? Och så gör man så. Men då blir det i alla fall den här ensamma människan väldigt ledsen över och tror att den blir övergiven.
därför att man inte kommer. Det är väldigt svårt. Gunborg Nilsson, du jobbar på Hornstulls servicehus här i Stockholm. Mm. Det är som Ulla säger, för att det är ju väldigt lätt att en människa blir beroende utav mig. Har bara dig, alltså, har ingen annan i livet. Ja, och binder sig till mig. Och när jag går på semester eller när jag är ledig, va, så bryter den personen ihop. Men det här handlar om människor som är ofrivilligt ensamma. Ja, det handlar om människor som har hjälp från oss. Det är de vi kommer i kontakt med, kan man säga. Men det finns ju de då som jag trygghetsringer varje morgon. För att de vill höra någon röst i telefonen. De vill att någon frågar, har du kommit upp? Har du fått någonting i dig? Har du varit på toaletten? Någon som bryr sig. Det är de här frågorna som är väldigt viktiga för en äldre människa. Att få äta, att få gå på toaletten. Har ensamheten alltid sett ut på det här viset för gamla människor då? Eller har det skett någon förändring? Jag tror det har skett en förändring. För att om jag tänker mig när de här människorna var då yngre. Det handlar om någon gång 1910-1920. Då levde man på ett helt annorlunda sätt. Och vad de kan känna idag, tror jag, det är den här fattigdomen. Men också den här värmen som det fanns i familjen då. Det var bättre sammanhållning, generationsomgäng och så. Jag tror att vi är många 40-talister här som har blivit någon turbomänniskor. Och vi tycker om att ha almanackan inbokar och vi orkar inte med de gamla. Kerstin, jag måste få fråga dig. Du var ju i Frankrike, i Sydfrankrike. Och man har idén om att svensken, han är kylig och han har ett visst sätt. Att fransmännen, de tar ju hand om sina äldre. Och att det är någon, kan det ha någon kulturell grej? Nu råkar du hamna i ett snobbig stad, verkar det som. Jag fick nu ingen känsla av att... Ja, man kan väl säga att jag såg att franska familjer tog med gamla mamma ut på söndagmiddag. Det gjorde de. Och de är väldigt noga med att hålla masken utåt och man är väldigt snäll mot mamma då när man går ut och äter middag. Men jag tror jag har ingen känsla av att det finns så mycket ömhet för de gamla i Frankrike heller. Och att det är svårt, ja det kan ju vara, men det kanske är särskilt svårt att vara gammal i de här nordamerikanska, jag får säga, provinserna. Som, jag menar, i Frankrike har man nog en större respekt för äldre människor, faktiskt. Mm. Och jag märker till exempel när jag blev lite äldre, när jag åkte till Paris, så var de mycket snällare mot mig när jag var 50, när jag var 25. Och att de sa madame, och jag var 60, så var det ännu mer att, åh, den här damen, hon har lite pretensioner, hon ska nog sitta vid ett bra bord. Hon ska inte sitta vid det där bordet vid toaletten som jag fick sitta när jag var 25. Så alltså att, det är något annat, det är det. Vi har en ung tjej i studion. Vi har talat mycket om gamla och äldre och 50. Du kommer från norröver i Sverige. Hur har du upplevt storstan? Ja, för mig har det inte varit något större problem. Jag är väldigt lätt att prata med folk. Men jag kan tänka mig att det är många som flyttar hit som har lite svårt att kanske få nya kontakter och nya vänner. Det blir lätt så att folk från en mindre stad kanske söker sig till varandra då, i storstaden istället. Det är lättare att få kontakt. Så det blir liksom nollanstad i Stockholm istället. Man umgås med sina vänner fortfarande. Vi har Lave Arnell här också. Och du gick igenom en skilsmässa i mitten av 80-talet. Och i samband med den förlorade du mycket av din vänkrets. Ja, det stämmer. 79 skilde jag mig och då rasade ju alltså totalt nätverket. Vännerna försvann åt ett håll. Tillsammans med barnen. Och alltså, allting slog sönder, så var det nog. Ja. Och jag tyckte det var rätt många besvärliga år alltså, utav ensamhet. Och jag tycker jag känner igen lite grann det här alltså, att ensamheten är nog ingen sjukdom. Men det kan nog leda till sjuklighet eller sjukdom. Alltså, för att ta sig ur då, det här att vara ensam. Att man tycker att man liksom är annorlunda än andra. Jämt ensam på krogen, jämt ensam i affären, jämt ensam med den här kundvagnen på fredagar och sånt där. Ja, visserligen var det en ljusglimt med barnen som jag träffade och sånt där. Så att, var det du som drog dig undan dina gamla vänner? Ja, var det blev nog en ömsesidighet. Alltså, det försvinner, men det fanns ju en orsak till skilsmässan som gjorde kanske att jag drog mig undan. Det är som de påpekar tidigare, det finns ju ett slags misslyckande kanske. Man inbillar sig att det är ett misslyckande att vara ensam. Men du gjorde någonting åt det? Du accepterade ditt misslyckande, du gjorde någonting åt det? Nej, jag vet inte vad som hände. Jag är ganska utåtriktad och sådär, var aktiv person. Så att efter ett antal år på krogen och med många mödosamma hemgångar, va, så fick jag ett visitkort utav en kille där det stod Glada gänget.
Så dröjde ett halvår, men då ringde jag och tänkte, nu ska jag göra någonting annat än att supa mig full. Så då så ringde jag och så fick jag kontakt och så var jag med några gånger och tyckte det var väldigt kul. Men det var ju besvärligt också, för där är också en sida av ensamheten, att ta sig in och bryta. För då tycker man att alla andra har så jävla roligt. Ja. Man, jag vågar vara ensam. Ja, det är klart att jag var rädd. Jag var mycket rädd. Men jag blev väldigt väl omhändertagen i den här föreningen, kamratföreningen. Du har med dig dem här i studion. Ja, det är hela mitt. Vilka är ni? Kan glada er ett le. Vinka. Ja, där har ni. Där har vi glada. Vad är det ni gör för något? Ja, vad gör glada gänget? Vi har roliga fester, vi gör resor, vi gör skogspromenader, vi umgås. Ringer varandra, alltså vi blir kamrater, vi backar upp varandra, vi finns till. Jag har fått hjälp vid flyttning, jag har hjälpt till att flytta sånt som händer. Så idag ser du dig själv som en ensam person idag? Nej, absolut inte. Nej, det är jag inte. Jag är ingen ensam person. Vad är det för åldersgrupp i glada gänget om man nu ska... 30 och uppåt. Har du några goda råd att ge någon som sitter hemma nu alldeles ensam? Åh nej, jag vill inte ge goda råd. Jag kan inte ge goda. Det här det är så otroligt komplext eller svårt ämne det här med ensamhet. Alltså, Marianne. När folk ringer dig, vad ger du för råd till någon som säger att jag är oerhört ensam och jag vill jättegärna träffa andra människor men jag tycker att det är så svårt? Jag säger precis som Lave att det är väldigt svårt att ge goda råd. Jag tror att det viktigaste är att lyssna och samtala kring det som kommer upp i samtalet då, som vi har. Därför att det är också lätt att goda råd kan bli kränkande. Eller kan upplevas alldeles för käcka och hurtfriska när man mår dåligt. Va? Och det är inte det som är någon lösning på problemen som den här människan har som ringer. Jag ser att Lave och flera andra här nickar instämmande. Det finns alltså då jourhavande kuratorer som man kan vända sig till. Och det finns olika föreningar som Glada gänget etc. Så att ensamhet behöver inte vara ett hopplöst tillstånd. Det finns... människor att vända sig till. Vi ska tacka för att ni kom hit. Tack. Tusen barn och ungdomar får varje år uppleva att deras familjer splittras. Och 5 000 av dem kommer att få bo med sin pappa. På tisdag så ska vi prata om pappor som inte får träffa sina barn. Vi kommer bland annat att träffa Gunnar som inte har sett sina barn på 3 år. Trots att han har haft vårdnaden om dem under det mesta av den här tiden. Jag lämnar ut pojken. Jag har vårdnaden, lämnar ut pojken. Med det villkort. Det är som en umgängesrätt. Det var det bästa för pojken att bli lugn med mamma. För han har ju varit mer hos henne. Kom aldrig tillbaka. Det var sista gången jag såg honom, för några år sedan. Du har inte träffat honom sedan dess? Nej. Hemskt är det att säga så här att en tittar på alla barn. En letar efter sitt barn. Det. Det är det värsta att se barn. I den åldern som sina egna barn är. Sa. Stopp! När häromdagen jag frågade min väldigt trötta kar, vad får jag från honom då till svar? Jo, han sa... Nej, jag vill hellre vänta tills imorgon. Han sa... Jag har ingen lust, har du förstått? Och när jag var envis och sa, du sagt det ska bli av, så sa han... Jag har aldrig lovat något! Jag säger, det är en så liten sak ändå. Det är något som en man inte kan se som svårt. Då sa han... Kanske är det en liten sak för dig. För mig betyder det att slita hårt. Ja. Han sa... Jag vill hellre vänta tills imorgon. Jag känner inte för något sånt idag.
Dessutom känns det bättre när det är morgon. Tyckte han. Det är då jag gör det jobbet riktigt bra. Jag påstår han är inte den man som jag trott. Jag står där med min arm omkring hans hals. En gentleman som är artig, en väluppfostrad typ. Han gör det utan att man frågar alls. Han sa... Nej, jag vill hellre vänta tills imorgon. Jag vill att du slutar tjata nu. Och jag sa, idiot, det syns så tydligt på dig nu att denna lilla sak behöver du. Då påstod han... Men det där är ingen lag. Ta lugna ner dig nu ett slag. Jag vet så väl du vill. Jag gör det varje dag. Men på söndag vill jag vila mig ett slag. Fast han sa... Nej, jag vill hellre vänta tills imorgon. Var han tvungen att lyda lilla mig? Jag visste det ganska trött. Det finns ingen man jag mött som jag inte har fått att raka sig. Aha! Kim Andersson och Johan Rabeus med ett nummer ur Ingen ängel precis. Välkomna hit. Tack. Nu är vi nyfikna. Är ni? Berätta för oss, vem var Mae West? Åh, det vet ingen. Ingen? Ingen vet detta. Mer än recensenterna. Jaså, är det så? Du har blivit lite putt på dem. Ja, alltså, det går, hur tacklar man en myt? Och det är ju ingen som är bekänt av att man imiterar Mae West som spelade sig själv dygnet runt. Utan vi har valt att ha Mae West som en inspirationskälla och ett avstamp för en maffig kvinnoroll. Och kan jag bara tillägga att Ingen ängel precis hade premiär i måndags och en föreställning som pågår. Men vem var hon för den breda publiken? Ja, under 30-40-talet var hon ju, alltså hon blev ju, när stumfilmen gick över till talfilm 29, det var då hennes lycka blev gjord. För hon höll måttet och var alltså den största stjärnan, filmstjärnan i Hollywood. Och hon bestämde och drev hela filmindustrin. Hon började med att skriva sina egna repliker, sen kände hon att hon var tvungen att skriva sina medspelares repliker också för att kunna få någon som backade upp henne. Men hon bestämde över sitt liv. Hon var alltså den första kvinnan som tog för sig. Kvinnosakskvinnan. Ja, med sån aptit och med kvinnliga attribut. Hon anspelade bara. Hennes provokationer var anspelningar. Det var inte alls det vi ser idag i van. Vulgärt eller Madonna. Idag gör man ju allting på scen samlag. Hon var antydningarnas drottning. Hon kunde ta mannens hand och lägga den på sitt bröst. Och sa, åh vad skönt. Är det här du råkar? Passar det? Ja, det är jag som spelar den svartsjuka rollen. Han var den första, alltså James Timoney heter han, den här gubben som jag spelar. Han var gangster och... 20 år äldre. 20 år äldre, gangster, advokat. Första konstnärshustrun i världen. Nej, men han blev konstnärshustru sen. Det är rätt lustigt alltså att tänka sig. Men Johan, hur kan Mae West som var den tiden sexbomb dras med en sån slämmig typ som alltså, dig? Det var... Aj, shit, jag tror inte vad du menar. Det är en smart sak. Det här är Johans geniala tolkning. Ja. Hennes manager, alltså, de levde ju inte... De var inte gifta, men de levde ju ihop. Ja. Och hur de hade det vet ingen. Nej. Men det är väldigt intressant. För att han spelar kvinnorollen, va? Alltså han var ju den som fick gå hemma och rassla. Och... I alla fall i våran föreställning också. Men hur var förhållandet med män då? Hon älskade män, boxare. Hennes pappa var boxare. Hon var uppväxt på boxningsklubbar. Man vet inte om hon var den första könsopererade mannen. Man vet inte. Nu jagar du bara publik. Nej då. Nej, men man, alltså, det är så mycket. Alltså, men hade hon en kille som var under 15 år? Nej, det är vad vi har gjort i våran pjäs. För att det ska bli intressant idag med alla pederastor och pederastar och sånt aktuellt. Och Jogio. Jag menar så, det fick vi gratis. Nej, men jag menar med Michael Jackson till exempel. Alltså det är ju det som är kittlande. Hon vet inte om att han är 15 år, den här stackars boxaren i pjäsen. Och hon blir utsatt för utpressning. Och hennes kred håller på att falla för att om hon blir en snuskummer, nu pratar jag väldigt mycket för att vi har så lite. Om hon blir en snuskummer, då kommer publiken att inte skratta åt henne längre med risk för att verka lika snuskig som hon var. Förstår ni? Så att detta är skandal. London för henne var hemskt. Men varför väljer man Mae West när det finns så många andra
sexsymbol primadonner. Marilyn Monroe. Ja, nej, men man kan någon som är Mae West, då klart. Nej, men alltså det är inte frågan om att göra jo, alltså jag tackade ja till Mae West för att man inte vet hur hon var. Marilyn Monroe, hon var en otroligt skicklig skådis. Och när man ser Mae West på filmer så skrattar man nästan på sig. Mm. För hon går på ett sätt och säger sina repliker. Hon tittar upp i taket och tittar ner. Mm. Och därför kan man då lägga till en hel människa. Men Marilyn Monroe, där har du ingenting att tillägga. Det vore totalt ointressant. Maffig tjejroll. Den här negativa kritiken som föreställningen har fått av vissa. Ja, att de tror att den ska vara så mycket häftigare och mer provokativ än vad hon var. Mm. Du tycker att de har missförstått själva... Ja, de har hängt upp sig på Mae West. Men det är klart, sticker man ut sin långa näsa så får man ju den gärna avklippt också. Se hur det gick för mig. Johan, tycker du att det finns någon motsvarighet idag till Mae West bland dagens kvinnor? Ja, vem skulle det vara? Ja. Kim då? Nej. Madonna? Nej, hon har ingen humor. Mae West hade humor. Alltså hon har ingen distans till det. En kvinnlig komiker var hon. Ja. Men det var en ganska olycklig skepnad också, var det inte? Ensam, ja, alltså det måste man ju ta fram när man spelar en föreställning. Annars blir det ju inte intressant. Men jag menar, Bette Midler. Ja, just det. Tänkte jag på igår. Just det. Men hon är ju mycket mer levande och lyckligare, tror jag, än vad Mae West var. För att nu finns det massor av kvinnor som tar för sig. På 30, 20, 30, 40-tal fanns det knappt någon. När man sätter in det i sitt tidssammanhang är det otroligt alltså, ja, det är det. Hur hon gick på. Hon fick den där gangsten att bli hemma, för du vet inte det otroligt. Va? Jag tycker det, nu spelar jag den rollen. Vad kan Mae West lära oss kvinnor? Hon kan lära oss att vi ska ta ansvar för våra liv. Att du aldrig ska känna eller vara ett offer, tycker jag. Och sen att humor är det viktigaste. Johan, ingrediensen. Vad har vi män att lära av Mae West? Ja, att vi... All rollerna går att byta. Det går att bli kvinna. Ja. Du trivs som hemmaman. Absolut, på scen trivs jag väldigt bra. Han har fått nya tänder av mig. Ja, vi är tjusiga. Äkta guld. Ja. Vi får önska er lycka till. Ja, detsamma. Tack för det. Ja. Tack för att ni kom hit. Tack så hemskt mycket. Första gången ska ni få se honom uppträda i svensk TV, nämligen världsartisten Lloyd Cole. Och honom träffar ni alltså på tisdag i svart eller vitt klockan 22:45. Hej då! Like love is due.